Josef säger, det här uppgift 19, så säger så här. Josef säger till Nina, om man multiplicerar våra åldrar får man 696. Josef är 5 år äldre än Nina. Hur gamla är Josef och Nina? Ska vi titta om vi kan hitta en lösning. Vi ska se till att vi får Nina först. Det vet inte vi. Oj, jag kan inte få någon av... Okej. Nina. Det vet inte vi hur gammal är hon. Och sen Josef är, det vet vi faktiskt. Hur gammal är han? Han är 5 år äldre än Nina. Och då när man är klart med den, så tar man produkten av den, därför ni skulle multiplicera. Och produkten av dem är 696. Det finns inget annat sätt att göra. Man måste multiplicera x med x, så får vi x upphöjt till 2. Sen x med 5, så får ni där var 5x är lika med 696. Flytta 696 till höger led, eller vänster led, 696. Så får jag x upphöjt till 2, är där med 5x. Och sen subtraherar vi 696, är lika med 0. Som ni ser nu, det ser ut som... ser ut som en undergradsekvation som ser ut så här i PQ-form nu. När den är redan i den formen så kan man använda PQ-formen. Här P är lika med 5 och Q är lika med negativ 696. Då så. X, PQ-formel ser ut så här, negativ P dividerat med 2 plus minus roten ur P dividerat med 2 upphöjt till 2 minus Q. Det är den som vi ska använda nu. Så att X är lika med negativ 5 dividerat med 2 plus minus roten ur 5 dividerat med 2 upphöjt till 2 minus eller subtraherar med negativ 696. Okej, när vi är klart med den så har vi negativ 2,5 plus minus . 25 upphöjt till 2 är 625, men vi har 2,5, så 6,25. Två decimaler har vi, plus 696. Negativ, negativ blir det positiv. Så har vi negativ 2,5 plus minus roten ur 6,25 plus 696 är 702,25. 702,25. Och då har vi 2,5 negativ plus minus. Vad blir det? Då har vi roten ur 702,25 är 26,5. Så. Nej, 26,5. Förlåt. 26,5. Det är vår x. Vi tar bara positiv. Så har vi x är lika med 26,5 minus 2,5. Så har vi 24. År är Nina. Det här är Nina. Och x plus 5 är 29 år, är Josef.
Och ni vill räkna så 24 multiplicerar med 29. Hoppas att det är 696. Det var 696.